Margot Wallström, hade ni för dåligt underlag vad gäller det försvarsmässiga hotet här när ni tidigare rådde kommunerna till att inte ha Nord Stream 2? Nej, vi har haft en konstruktiv dialog med de här två kommunerna. Varför gör man skillnad på Slite och Karlshamn idag? För det är två helt olika logistiklösningar, två helt olika situationer, och Gotland är ju dessutom en plats där vi ämnar göra stora försvarspolitiska investeringar, så att det är skillnad på de här två platserna. Är hotet större då, menar ni, mot Slite vad gäller ur försvarssynpunkt än Karlshamn? Nej, men här kommer att ske stora aktiviteter framöver, och det var dessutom en lösning som skulle innebära att man hade en konstant närvaro under två år, och det är inte lösningen i Karlshamn. Kommer Slite få någon kompensation för detta när de redan har tackat nej? Vi kallar det inte så, men vi har en dialog med Slite också. Vi har utsett en samordnare i regeringen som kommer att sköta dialogen med Slite, och de har själva framfört önskemål som är viktiga för jobben helt enkelt på Gotland. Kort om Donald Trumps exekutiva order angående dubbla medborgarskap. Har ni hunnit haft möte med representanter från ambassaden? Ja, vi har bjudit upp USAs chargé d'affaires vid ambassaden i Stockholm, och vi har framfört våra synpunkter förstås på det här förslaget, och också sagt att vi förväntar oss att medborgare med svenska pass ska kunna resa fritt till USA. Han hade inga fler besked att ge om hur det ser ut till exempel för dem som har dubbla medborgarskap och dubbla pass, men vi hoppas att vi ska få klarhet i det här så snart som möjligt. Storbritannien... Det är deras sak att kommunicera också kring den här frågan. Storbritannien tycks ju ha mildare restriktioner vad gäller detta. Har ni fått någon svar på varför det är hårdare för Sverige? Det vet vi ingenting om faktiskt.